Ja, det är hans favoritspelare. Ja, för då för kommer inte hädra någon åt gilla helvete. Matt. Inte den här jävla mappen. Oj, Två ja. döda. Oj! Dra åt helvete. Fan, Lodde tycker synd om han alltid dör allt. Jag hittar en död var där någonstans? Vi... Vem hittar du var? Jag går ju, nere vid weapons tror det måste vara. Ja, han är skyldig. Weapons? Jag tror det måste vara det. Kolla mappen. Du kan få upp mappen nu. Jo, men jag har ju weapons. Ja, men jag har inte spelat den här mappen innan. Eller var det i... Jag sprang electrical och sen ner och sen var det boiler room och sen upp igen runt. Var det inte weapons? Weapons är långt ner på mappen. Eller var det boiler room? Eller utanför det? Tryck på tab så får du upp mappen. Jo, men alltså jag ser inte det. Det är inte mappen i alla fall. Var är vi någonstans då? Är du vid weapons, Rasmus? Nej, jag är där. Jag är office nu. På vitals. Jag kommer just därifrån. Och det var inget likt där nere på weapons när jag sprang förbi. Och jag såg redan nere sist. Ute. Jag hittade ett och sen var det två som var döda, så jag vet inte vad jag ska säga. Jag har ingen aning om vad den andra. Jag har inte sett gul på hela rundan. Micke, var ju du någonstans? Oxygen. Jag sprang förbi viperina, precis. Jag har sett det där. O2 eller? Ja, precis. Anton? Ja, jag har sagt flera gånger. Weapons. Vart? Weapons. Men är du också där nere? Fan, du är också där alltså. Jag var i communication så gick jag ner och kollade om någon var i weapons och ingen där. Är det jävla self-report? Rasmus, är det du som är mördaren? Rasmus svamlar ju bara en jävla massa, vi vet inte ens vad det var. Nej, men alltså, på riktigt, jag hade inte... Nej! Gud nej! Jag vet inte, jag har ingen info. Jag har inte spelat på den mappen innan så det är skitsknepigt att säga. Jag vet, det var runt weapons i alla fall, jag kanske inte var inne där. Ja, det är garanterat. Två igen! Ja, det är Pone garanterat. Hur fan? Pone måste vänta. Du är Pone.
Enda jag var säker på att det inte kunde vara Ala. Så det måste vara nej, du. Nej, jag är i laboratory. Ala var nere vid weapons förra gången. Jag lämnade ju nyss. Jag lämnade ju nyss honom för fan. Och så kom jag ut där och så är han död. Precis nej, jag har inte sett Kvartsiga. Jag mötte ju dig nu, du kom ju nyss ur admin. Jag mötte ju dig nyss ur admin. Jag har sprungit vänster. Du är lava grejen. Det är en vänt där också. Jag är uppe i labbet. Ja, jag är borta mellan storage och elektrik och ville. Jag sprang direkt till vänster. Du kan ju inte missa att det är liket. Jag gick för fan och kollade på Vital, så då var det två döda helt plötsligt. Ja, är det en vänt där? Ja. Precis där han ligger, eller? Ja. Vart kommer man med den då? Jag vet ju du tog den. Nej, du, jag är mellan storage och electrical. Det är du som är i labb. Ja, och scannar med. Ja, är det Ville som har self-reportat? Jag är emellan electrical och storage. Jag sprang upp. Jag har sprungit specimen room. Fan, är det admin, jag har redan röst på dig, sorry. Nej, ja, jag, alltså det kan inte vara Ala. Är det Ala så är det lustigt. Vinner han på det här, då är han ju beast. Det är du som vinner. Nah. Ja.